morgon på er allesammans och välkomna till nyårsafton 2019. 18, 19, vad säger man? Anyway, vi är ute på en morgonpromenad. Vi har tagit med oss kaffe. Och ja, en perfekt start på nyårsafton. Helt sjukt. Det är så vackert här. Vi har ju flyttat till, jag vet inte om jag sa det i min förra vlogg, men vi har flyttat in till Marina del Rey. Och ska bo här till och med torsdag. Så vi bestämde oss för att gå ut nu på en liten morgonpromenad och strosa runt, kolla läget. Det är också här någonstans vi ska fira nyår, så vi håller på och kollar in lite vart vi ska vara ikväll. Jättemysigt. Varit hemma lite efter vår lång promenad. Kollat på vår favoritshow. Som vanligt. Fab Five. Alltså tips på Netflix. De är så bra. Och sen så har vi faktiskt börjat fixa. Så jag har lockat håret. Jag ville bara ha lite lösa beachiga lockar. Jag tror att jag kommer behöva fortsätta upp innan vi åker. Och så har jag sminkat mig. Jag körde en ny eye look där faktiskt. Som jag blev väldigt nöjd med. Lite mer mörkare. Lagom till nyår. Perfekt till nyår helt enkelt. Perfekt till och med. Men nu är klockan typ runt 8. Typ 7:30 tror jag den är. Så vi ska börja skära upp lite frukt. Jag och Emily ska göra frukttallrikar typ. Och så ska Olivia och Karo göra några chevretoast. Supergott. Så det är typ våra så här nyårsprepp. Och sen vid 9:30 så ska vi åka iväg till våran fest som vi ska ha på. Och där ska vi också få mat, så att det här är bara liksom förrätt. Typ, kan vi kalla det. Men nu ska jag hjälpa Emily i köket. Okej, det är dags för mig att smaka en ny frukt. En ny frukt med skal på? Ja. Okej, jag är på. Eller vill du också med eller? Jag vet inte fan. Tänk om du får utslag. Men ska man skala? Ska vi dämma det? Det är en annan... Det känns jättekonstigt. Nej, det känns faktiskt jättekonstigt. Skål! Okej, skål! Skål! Är man hela? Jaha. Åh, de så bäst. Okej, more for me. Man känner ju att man äter skal. Säker om man inte ska skala. Tror du? Nej men gud, nej, jag tror jag skippar skalet. Men är det någonting i det? Ja, det är ju lite för kött inuti. Du tyckte det var gott? Ja, det är jätteliten alltså, apelsin-citron. Jag precis köpt en citronkaka. Nej gud, jag måste fylla ner mig på något sätt. Tack så mycket. Tack, mm, men det var kul att testa. Ja, varsågod. Men vad heter det då? Jag vet inte. Hur ofta har du ätit den här? Kanske 2 gånger i mitt liv. Alltså jag vill typ söka. Okej.
kvällens outfit. Nyårsoutfiten. Bam. Nej. Jag har en klänning som jag köpte från Zara. Clutch som jag köpte från en random butik när jag var i Brighton. Och sen samma klacka som jag visade er min förra gång. Som är ifrån H&M. Tydligen när man är på övervåningen i detta penthouse så måste man ha snygga tossar på sig. Jag känner nu att det gör ju hela outfiten. Nu var vi så snygga.